förstår ungdomar, förr i tiden så var här förskräckligt fattigt. En sån sak som målarfärg, det var ju svindyrt. Det var därför som man tog sig för att måla husen med lingonsylt istället. För det fanns det ju gott om. Jajamensan. Det är därför som alla stugor är röda här i Småland.